Shalom vänner, profetisk uppdatering 27 april 2024. Och jag vill läsa en artikel från PNV, profetisk nyhetsövervakning. Och det här är fruktansvärda nyheter. Men det är ändå viktigt att vi känner till vad som är på gång. Det står så här: Tyskland antar radikala lagar som tillåter föräldrar att förvandla sina spädbarn från födseln. När det kommer till genuspolitik erkänner många i oppositionen att vuxna har förmågan att själva välja om de ska bedriva hormonbehandling eller kroppsstympande operationer, eftersom vuxna bättre kan väga riskerna med sina beslut. Barn å andra sidan skiljer sig ganska mycket från vuxna. Motståndare till genusideologi är orubbliga i kampen för att hålla dessa ideologiska procedurer borta från barn, eftersom de förstår hur sårbara de är för den så kallade könsbekräftande vårdens manipulativa karaktär. Alldeles för många barn har redan blivit offer för medicinska experiment som det är. Det är detta som gör en nyligen antagen lag i Tyskland förra veckan ännu mer upprörande. Den 12 april antog förbundsdagen, eller det tyska parlamentet, en av världens mest långtgående politik för sexsjälvbestämmande, känd som The Self-Determination Act SBGG. Denna radikala lagstiftning etablerar könsidentitet som en skyddad egenskap och tillåter föräldrar att ändra könsmarkören på sina barns dokument från födseln, rapporterade Redux. Medborgare kan nu dömas till böter på 10 000 euro för dödnamn inom citation då, vilket är en term som HBT-aktivister använder för när någon utan deras tillåtelse hänvisas till med sitt namn som de fick vid födseln, snarare än det namn de valde som en del av deras identitetsfasad. Och precis när det verkar som att det inte kan bli mer drastiskt tillåter SBGG också föräldrar att ändra det registrerade könet på barn från födseln. Från 5 års ålder tillåter det namn- och könsbyten om det finns ömsesidigt samtycke mellan barnet och deras föräldrar. Läkare har betonat att Europa ligger före USA när det gäller hur långt genusideologin har gått. Vissa länder som Storbritannien, Sverige, Finland och Norge har dock börjat gå tillbaka när fler bevis kommer fram om hur skadliga sådana förfarande är. Tack och lov är kampen stark i Amerika från sidan av dem som är fast beslutna att hålla barn säkra genom att förhindra lagstiftning som SBGG från att hända i detta land. Men flera frågor dyker upp när man analyserar den här senaste utvecklingen. Vilka konsekvenser har en lag som denna antagande i Tyskland för vad som händer härnäst i de genuspolitiska krigen? Kommer liknande lagar att antas någon annanstans i Europa? Hur kommer Amerika att svara? För att ge insikt i några av dessa frågor kommenterade Joseph Backholm, Family Research Council Senior stipendiat för Strategic Engagement and Biblical Worldview, till The Washington Stand, alltså biblisk synpunkt. Om vi beskriver radikal som något långt utanför anständighetens gränser är detta definitivt en radikal politik, insisterade Backholm. Tanken att föräldrar skulle få byta kön på sitt barn från födseln är upprörande. Varje förälder som vill behandla sin son som en flicka från födseln borde förlora sina inte göra det med stöd och uppmuntran från regeringen.
Backholm tog upp detaljerna i lagen som antogs och noterade: namnet är ironiskt men perfekt, ungefär som deras flaggskeppssemester Pride. Han fortsatte: The Self-Determination Act speglar deras önskan att definiera sin egen verklighet. Men verkligheten kommer aldrig att sluta trycka tillbaka, kommer aldrig att förlora. Detta är naturligtvis uppvisat i bergen av forskning och bevis som bevisar den biologiska verkligheten hos tvåkönade binärer såväl som verkligheten att biologiskt kön inte kan förändras av hormoner och operationer. Varför är ett barns kön det enda som föräldrarna kan ändra på? Frågade Backholm. Varför kan de inte ändra sitt födelseår för att göra dem omedelbart berättigade till pensionsförmåner? Varför kan inte ett barn som känner sig som en gammal själ identifiera sig som pensionär? Som svar på dessa frågor hävdade Backholm: om vi tillåter denna logik att råda är det helt enkelt ingen mening med att ha identifikationshandlingar. Tyskland borde göra sig av med alla försök att beskriva någons egenskaper och helt enkelt ge varje liv, vi ska inte anta deras art, ett identifikationsnummer och låt dem utgöra resten. Det är det enda sättet att vara konsekvent. Men han förtydligade, det skulle vara vansinnigt. Men den sorgliga verkligheten är att det är inte mer vansinnigt än den här lagen är. För Backholm kan den irrationella möjligheten att eliten kan bestämma att vi kan välja vårt eget födelseår komma. När det gäller hur troende bör reagera observerade Backholm hjälpsamt: det korrekta svaret för kristna på galenskap som detta är att säga att vi vet. Vad vi vet är sant utan rädsla. I slutändan, ju mer människor hör sanningen talad, desto mer sannolikt är det att de talar sanning. Dessa idéer kan inte segra över tid, insisterade han, men de kan göra mycket skada innan vi kommer till våra sinnen. Vårt jobb är att minimera den skadan och uppmuntra en återgång till verkligheten så snabbt som möjligt. Slut citat. Och den här artikeln var ursprungligen publicerad i The Washington Stand. Ja, slutcitat där ja. Jag säger än en gång, som jag brukar säga, sanningen måste upprepas gång på gång så att inte lögnen får fäste. Det är så viktigt att vi står för sanningen. Och detta är så fruktansvärt allvarligt när vi vet att redan tillräckligt allt för många har bytt kön, låtit opereras och hormonbehandlas och allt detta och ångrat sig. Hur många fler liv ska förstöras? Och att göra sådana här övergrepp på barn, det är så hemskt så det är svårt att tro. Men den här världen, hela världen är i den ondes våld, säger Bibeln, säger Gud i sitt ord. Och så är det. Men vi ska stå upp för sanningen och säga sanningen därför att vi kan påverka människor. Gud påverkar människor. Vi fortsätter då med nyheter från Israel. Hatet och nazismen sprids på universitet i USA, som jag tog upp i förrgår. Pengar från länder som stöder islamism och terrorism, nazism som Hamas, har en mycket stor skuld. Och det berättas också att detsamma pågår på universitet i Sydney i Australien. Det här sprids över världen. Och vi som är kristna förstår ju naturligtvis att det här är andligt. Det är andemakter, onda andemakter bakom detta. Några länder utmärker sig ju för sitt hat mot Israel. Framförallt Ryssland, Iran och Turkiet. Och det är precis vad vi läser om i Hesekiel kapitel 38 och 39. Och jag skrev den meningen häromdagen. Och så nyss här innan jag höll på här så
såg jag Amir Tsarfatis senaste nyhetsbrev. Och jag har inte läst allt, men jag ögnade igenom här innan. Så jag vill citera, för det var lite märkligt att han nämnde just det där. Jag citerar Amir här. Varningar flyger om att Qatar förbereder sig för att vräka ledande medlemmar av Hamas politiska byrå från sina mysiga hotellrum och från hela landet på grund av att terroristgruppen inte i god tro förhandlar om att de israeliska gisslan ska återvända. Men dessa mångmiljonärsterrorister behöver inte oroa sig för att tvingas leva på gatan. Turkiet väntar med vidöppna armar för att välkomna dem in. Efter Turkiets president Erdogans otäcka kommentarer förra veckan, där han likställde Hamas-krigare med turkiska frihetskämpar, njöt han av kvalitetstid med Hamas-ledaren Ismail Haniyeh i Istanbul i lördags. Turkiet söker inflytande i den muslimska världen efter många år utanför radikal islam. Detta förväntas helt och hållet för alla som kan sina biblar. När Hesekiel 38-kriget startar kommer Turkiet att vara där med Iran och Ryssland som riktar alla sina vapen mot Israel. Slutcitat. Ja, det finns mycket hat mot judarna och mot Israel, mot Guds plan. Med Israel ytterst är människor påverkade av onda andemakter. Det vet vi när vi läser Bibeln. Vi strider inte mot kött och blod som det står, utan mot ondskans andemakter. Vi strider inte direkt mot dem, det är inte våran uppgift. Men vi står för sanningen, det är det vi ska göra. Var bedjande och så vidare. Men det finns alltså ett hat som vi förstår är andligt när det sprids så här bland människor. De vet knappt ens, många bara hänger på. Många vet inte ens egentligen vad det handlar om. Har noll koll på fakta, historia och så vidare. Och det finns ett hat mot oss kristna som håller oss till Bibeln. Bekänner oss till Bibeln. Men det får vi räkna med i den här världen. Och det står det också skrivet och som Jesus sa. Det avgörande är hur vi hanterar det här motståndet och föraktet som vi kan möta. Och att vi låter det driva oss till Jesus. För det är det vi ska göra. Vi ska låta det driva oss till Herren. Låta allt motstånd, allt förakt och vad det än är, hån, kanske vad vi möter, driva oss in i bön till Gud. Och så läser vi Filipperbrevet 4, ett par verser från vers 6. Gör er inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta era önskningar genom åkallan och bön med tacksägelse. Då ska Guds frid, som övergår allt förstånd, bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. I den grekiska grundtexten här så finns betydelsen förtrolighet och umgängelse, alltså med Jesus, med Herren. Det finns också att tala om sina speciella personliga behov, att i ödmjukhet lägga fram sina önskningar och att ha en tacksam inställning, att be med största tacksamhet. Så det här handlar om att överlåta och överlämna åt Gud i bön. Det är ett val vi gör. Gör er inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta. Det är lättare sagt än gjort många gånger. Vi kan bekymra oss ändå, men det viktiga är att vi går till Gud i bön med allt det som vi bekymras över. Det är ett val. Det är ett val vi gör. Att gå till Gud i bön och att räkna med den helige Andes hjälp. För Gud är mäktig att krossa allt motstånd som hindrar hans goda vilja, Guds goda vilja. Och vi vet att han kan förändra både situationer och han kan påverka människor. Så det är det viktiga,
att vi går till Gud i bön. Och det är också det som vi ber att ska ske i Israel och som vi vet kommer att ske och även pågår. Att också Israel, det judiska folket, drivs till sin Gud. De drivs till Bibeln och de drivs till Herren, sin Gud. Och de ska också förstå att Jesus är Messias. Så allt detta, hur hemskt det än är, hur ont det än är, och ondskan kommer från Satan, den kommer från djävulen, alltid. Men Gud använder det för sina goda syften. Det är det som är det stora. Och så vet vi att Gud är mäktig att göra med vad som helst. Nu kommer här en rapport från Israel och TBN med vår vän Jair Pinto som berättar senaste nytt här från igår gjordes den här videon, men den är ändå ny. Och med det önskar jag er en fortsatt fin dag, Guds välsignelse och shalom. The Palestinian city of Rafah is the next and last step to defeat Hamas, and the Israeli war cabinet is expected to speed up the start of the operation in Rafah, while Hamas continues to engage in psychological warfare, releasing a video of a well-known hostage, Hirsch. Elsewhere, new satellite photos show that Iran tried to cover up the damage caused by the Israeli attack while taking encouragement from the protests in the United States. Let's dive into the details. I'm Jair Pinto, and this is your Boots on the Ground report about what is happening in Israel on the 202nd day of the war against Hamas, Hezbollah, Iran, the Houthis, the Iraqi Shiite militias, and who knows what else. More than half a year has passed since the beginning of the war and the terrible ordeal of Israeli hostages and their families. The Israeli negotiating teams recently presented a far-reaching proposal from the point of view of the Israeli government. This proposal was appreciated by the mediators, mainly the United States, who saw it as a possibility for a breakthrough in reaching a deal, but Hamas rejected it almost immediately. The Hamas rejection of the Israeli proposal brings Israel to a critical decision regarding Rafah, where there are currently about 1 million Gazan civilians and 4 Hamas battalions that have not yet been dealt with by the IDF. There is also a strong possibility that Sinwar and senior Hamas leaders are staying in the tunnel underneath the city of Rafah, surrounded by Israeli hostages who they intend to use as human shield. It is clear that the situation in the Strip is complex and requires patience and long-term military and political planning. Israel will have to prepare detailed plans and present them to the Americans regarding the removal of the civilian population from Rafah and to move them to a safe place. It is important to remember that even after the operation in Rafah, the IDF expects there to be a prolonged period of generally tense security conditions, which will include regular clashes with small units of Hamas terrorists and raids on known terrorist strongholds. This is similar to the situation in Judea and Samaria, and it's better for everyone than an active war involving large maneuvers, but it will only be possible after the conclusion of the Rafah operation. Some voices are calling for more concessions to Hamas to avoid further bloodshed. But these voices forget that Hamas is a brutal terrorist organization that does not share Western values and ideals. Hamas is making demands that are simply not serious, as they essentially add up to Israel's agreeing to lose this war and allow Hamas to continue as it was before the October 7th attacks, as if nothing happened. Their only goal at this point is survival, and they don't want to give up the only advantage that they still have, which is the remaining hostages. They are also trying to create internal pressure and chaos within Israel.
This explains why they published yesterday the first video of a well-known hostage, Hirsch Goldberg. This is actually the first sign of life from this young man who was kidnapped from the Nova party on October 7th, losing his left hand when a grenade exploded near him. The video doesn't give us any clues about exactly when it was filmed, but his words seem to indicate that it was from a recent period. We do not wish to assist Hamas in their attempts at psychological warfare, so we will not broadcast the sound from this video. Instead, I will tell you the part that is most important when he said to his family, "Mom, Dad, Libby, and Orly, I love you very much and miss you very much. I think of you every day I'm here. I know you are doing everything so that I can return home as soon as possible." The 23-year-old Hirsch has a dual Israeli and American citizenship. He's the son of Rachel and John, who was born in California, and as mentioned, he spent time at the nature party in Re'im when the Hamas surprise attack was launched 201 days ago. His parents responded this evening to his video from captivity, saying that they were overwhelmed with emotions when they saw their son alive for the first time in more than 6 months. They said, "We are relieved to see him alive, but we are also concerned for his health and well-being, as well as the health of all the other hostages and anyone suffering in this area. We are here today pleading with all the leaders who have negotiated to date. This includes Qatar, Egypt, the United States, Hamas, and Israel. Be brave, intervene, seize this moment, and make a deal to reunite us, all of us, with our loved ones and end the suffering in the region. Hirsch, we heard your voice today for the first time in 201 days. If you can hear us, we say to you, be strong, survive." Meanwhile, the military formations of Hamas are preparing for the IDF's ground maneuver into Rafah. The city is an important strategic asset for Hamas for different reasons, mainly because it sits on the main route of smuggling between Egypt and Israel, so it is of great importance for Hamas and they need to keep control of it. IDF intelligence believes that the 4 Hamas battalions in Rafah are being reinforced by survivors from the battalions that were dismantled by the IDF in previous battles in the northern area of the Gaza Strip. These survivors have managed to retreat to Rafah and are being integrated into the existing frameworks of Hamas. We will continue to keep a close watch on these developments to keep you updated. Please help us share the truth with anyone who wants to know what is happening in Israel. Please subscribe to this YouTube channel. It really helps us to reach more people, and share these videos with your friends. Switching our focus to Iran, where new satellite photos tell us that the Islamic Revolutionary Guards Corps tried to cover up the damage caused by the attack on the Shakari air base in the Isfahan area in Iran last week. It was reported in the British news portal Economist that Iran replaced the air defense system radars that was destroyed in the attack that was widely attributed to Israel within hours. The report said that this was done to obscure the extent of the damage and present it as minimal. But on Saturday, satellite images were revealed showing extensive damage to the Russian-made S-300 air defense system at the base. Later, 2 Iranian officials and 2 Western officials confirmed the reports about the damage to the New York Times. This is notable because the S-300 system was placed at the base to protect it from air attacks, but now everyone knows that the system can't even protect itself, much less the rest of the base or the nearby Natanz nuclear facility. In a related story, more than a week since Israel was attacked by a large barrage of Iranian UAVs, cruise and ballistic missiles, people continue to find pieces of the ballistic missiles that were shot down over Israeli territory. Israel built an array of defense systems over the past 20 years, including the Arrow 2 and Arrow 3 missiles that can intercept ballistic missiles, along with the David Sling system for mid-range interceptions.
But these systems have their limits, and there is not an endless supply of interceptors. However, the systems can also determine if the warhead will hit something that needs to be protected, or if it's headed towards an open space where it can explode and not cause damage or casualties, so there is no need to intercept it. This explains why a few ballistic missiles got through and landed in the Negev region of Israel, which is a desert. They were aimed at the Nevatim Air Base and Dimona, but the radar and the computers determined that they would miss, so no interceptor was fired at them. This also left lots of missiles debris lying around the Negev for Israeli intelligence to find, collect, and analyze, so that we can better understand the engineering and technological capabilities of the Iranians. We will be sharing what we learned with our friends in the United States and elsewhere who also face threats from Iran. Finally, let us take a look at the increasingly violent protests against Israel taking place on university campuses in many Western countries. These protests have included calls for a global intifada, which is a popular uprising, a female student being attacked and beaten, signs glorifying terrorists, and harassment of Jewish and Israeli students and faculty members. These are just a few of the things Israelis and Jews who study or research at the most prestigious universities in the United States of America have had to deal with since October 7th. Conspiracy theories against the Jewish people are spread in demonstrations and in online forums. Jewish students report being targeted for harassment and are hesitant to wear kippahs and other Jewish symbols. Radicalization is everywhere, especially on the internet. It can quickly turn to violence, as has already happened in several places before. In the elite universities in the United States of America, there are many events on campus on a daily basis that offer students free food and a chance to socialize, a kind of competition for the students' hearts, mind, and stomachs. Those forums are an opportunity for spreading anti-Israel attitudes, and they seem to be having a lot of success. Much of the funding for these events come from Qatar, which has enormous resources and routinely makes large donations to US universities. Israel has no way of matching this form of asymmetric warfare that Qatar is waging against us. This is a conflict between completely different definitions regarding truth, worldviews, morality, and attitudes towards the other and towards reality itself. In order to establish that unique status, Israel must maintain characteristics that will demonstrate that it belongs to the right side of history, including the existence of an independent legal system and a liberal and ideological civil society, along with the willingness to promote a strategic settlement for the Palestinian issue. We must also remind our friends that this is the land of the Bible, and we are the people of the Bible, and this book is the foundation for Western civilization that produced democracy, which is a precious thing that can all too easy be lost. Please continue to spread the truth, follow us, and most importantly, pray. Pray for the truth, pray for the peace of Israel, and pray for the peace of Jerusalem. Together, we will win this war.